Nöjd med spelet, missnöjd med resultatet? Ja, vi är lite missnöjda eftersom det är vår hemmaplan det här. Det är ju hemma-borta-möte och efter, efter paus, i paus kan man säga att det står 0-0 då. Men vi gör en bra match idag. Vi är på väg igen mot ett bra spel och vi spelar mycket bra idag vid många tillfällen och vi får ta med oss det och göra mål i borta mötet. Skillnaden att spela Europacupfotboll kontra Allsvenskan? Det är lite mer intensivt tycker jag. Visst det är det intensivt i Allsvenskan med. Det är ju vissa matcher går snabbt, vissa lite långsammare. Men man ser idag mycket mer glidtacklingar och många mer hårdare dueller tycker jag. Men det är bara kul. Det är så det ska vara. Vi har det i oss. Vi har ett högt tempo i oss. Vi har bra kvalitet i oss. Vi har bara haft en negativ trend i sista där vi ja, inte haft så bra självförtroende. Men sådana här matcher och sånt här spel ger oss självförtroende. Vi gjorde en bra insats idag men det här lilla pricket över i, alltså ett mål saknades men vi skapar många bra lägen och kan vi bygga vidare på det till bortamatchen så tror jag det kan bli en riktigt rolig match där. Öh, högre tempo, framförallt tuffare spel. Öh, mer som står på spel på något sätt känns som, nu är det som. Det vinner eller förlorar känns på något sätt. Sådana matcher älskar jag, jag tycker det är skitroligt att Vad ger du motståndet för betyg? Öh, ett bra allsvenskt lag skulle jag säga. Ja, svårt att säga. de får ganska höga betyg. De är rätt duktiga faktiskt. De har många skickliga spelare men man ska också poängtera det att idag var deras borta match. De har mycket internationell rutin när man har spelat i de här Europa förut och de anför lite så friskt som man kanske kan tro att ett sånt lag ska göra. De var nog väldigt nöjda med 0-0 och det kommer bli en helt, helt annan matchbild borta. Men det kommer bli spännande och vi ser fram emot returen. Och hur stora är ÖSKs nere i returen just i Bosnien? Jag tror de är goda. Kan vi som sagt ju mål, vilket eh, vi borde kunna göra, så eh, kommer det bli en helt annan matchbild. och eh, Får de sina fans emot sig kanske om vi har mycket spel och sådär så, eh, så tror jag det är allt talar för oss. Vi måste gå framåt med. Idag kunde de ju backa ner och spela lite defensivt, vilket de gjorde. Men eh, vi måste tuta och köra. Och, Givetvis gå för segern där nere. Så det kommer bli Om dagens match var ganska trevlig att se på, vilket jag tror den var, så tror jag borta matchen kommer bli ännu trevligare att se på. Den kommer bli väl rolig att spela med tror jag. De känns relativt stora tycker jag. Nu blir det lite... Nu tycker jag att det är jävligt trist att vi ska spela så här som vi gjorde idag, idag liksom, har inte gjort under hela året i Allsvenskan. Tycker jag. Då hade vi ledat Allsvenskan. Men... Jag tror vi kan gå vidare.